Hylte Halmstad håller nollan efter halva serien. Och rekordlångt sett i en elitseriematch i helgen. Det här är Volleykanalens weekly update. Då ska ni vara välkomna till Weekly Update, där vi börjar med att konstatera att Hylte Halmstads damer fortsätter att imponera och dominera i elitserien den här säsongen. Efter att nu ha mött samtliga övriga lag i serien har Hylte Halmstad 30 raka setvinster utan ett enda förlorat set och i snitt 25-16 per set under den här säsongen hittills. Och nu är de förstås storfavoriter både till Grand Prix-segern och till SM-guldet senare i vår. Men på ett område har Hylte Halmstad överglänsts under den gångna helgen och det ska vi titta på nu när vi kastar oss över resultaten ifrån veckans matcher. I damernas elitserie såg det ut så här. Hylte Halmstad 3-0 mot Lindesberg. Gislaved Linköping 3-1. Iksu Örebro 0-3. Sollentuna Ängelholm 1-3. Och Värnamo RIG Falköping 1-3. Och där har vi det som förmodligen är svenskt elitserierekord i långt sätt. Det första setet slutade 40-42 och tog 38 minuter att spela. Och så returmötet då mellan Örebro och Iksu som slutade återigen med en 3-0-seger för Örebro. Och i tabellen ser vi det vi redan yvats om i ingressen. Hylte Halmstad ohotade i topp i en lite haltande tabell. I herrserien gick det så här i helgen. Habo RIG Falköping 3-1. Floby Vingåker 1-3. Habo Örkeljunga 3-1. Hylte Halmstad Falkenberg 3-0. Sollentuna RIG Falköping 3-0. Och Vingåker Örkeljunga slutade 0-3. Och i tabellen är Sollentuna nästan lika dominanta som Hylte Halmstads damer. Det är lätt att glömma det i sammanhanget. Men 10 raka segrar och endast 3 förlorade set är imponerande i en herrserie där de flesta lagen verkar kunna slå varandra. Ska vi titta på förhandstipset då från den gångna veckan? Vi öppnar kuvertet och ser hur det gick för mig när jag tippade på veckans resultat. Det är ju inte jättelätt längre. Det har ju visat sig att framförallt herrserien är ju oerhört svårtippad. Många lag som slår varandra som man inte har förväntat sig. Så att, ja, så här såg det ut. Och vi börjar med damerna då. Hylte Halmstad Lindesberg. Jag hade trott 3-0 och det blev det ju också. Gislaved Linköping, mitt tips 1-3. Verkligheten sa 3-1 till Gislaved. Iksu Örebro 0-3, både mitt tips och verkligheten. Sollentuna Ängelholm, där trodde jag att Sollentuna skulle ta 2 set, men det blev 1-3 och seger för Ängelholm. Värnamo RIG Falköping 1-3, mycket riktigt. Och Örebro Iksu 3-0, också där korrekt tippad. Så att, hyfsat bra facit i alla fall den här veckan. 4 korrekta setsiffror och 5 av 6 rätt tippade segrar i de här matcherna. Herrarna då, Habo RIG Falköping 3-0 trodde jag. Det blev ett set till Falköping. Floby Vingåker 1-3, mycket riktigt. Habo Örkeljunga, där trodde jag på seger för Örkeljunga, men Habo knep den matchen med 3-1. Hylte Halmstad Falkenberg 3-1 trodde jag till Hylte Halmstad, men de lyckades nolla Falkenberg i den matchen. Sollentuna RIG Falköping 3-0, mycket riktigt. Och så Vingåker Örkeljunga då. Mitt tips 0-3 höll, seger för Örkeljunga. Bra facit där också får vi väl säga. 3 setsiffror korrekta i alla fall. Och 5 av 6 rätt tippade segrar i de matcherna. Ja, men då kastar vi oss väl över kommande veckans tips då. Jag har ju fyllt i de här redan innan, det vet ni ju, för att spara lite tid. Lite sådär som tv-kockar gör, fast det här blir bara soppa av allting. Nej, det är svårtippat. Det är det. Vi kanske skulle börja klura på och utvidga det här lite grann och se om någon annan är bättre än vad jag är. Jag ska tänka lite på det till nästa vecka. Under tiden så stoppar jag undan det här kuvertet i vanlig ordning. Och så får vi se hur duktig jag är under den kommande veckan. Och förra veckan var ju 2 svenska spelare aktuella i Champions League-gruppspelet också.
Aleksandra Lasic och hennes polska lag Rzeszów mötte hårt motstånd i grupp A i Italien där det gick så här. Det blev 3 raka förluster för Rzeszów och det ser tufft ut för deras del efter den här första vändan av gruppspelet. I herrarnas grupp E spelade Fredrik Gustafssons tjeckiska Karlovarsko så här. Och vi kan ju konstatera att för deras del ser det inte heller jätteenkelt ut. De här gruppspelen fortsätter ju med en andra vända efter nyår. I början av februari spelas Champions League-gruppspelets returmöten i respektive grupp. Inga svenska spelare är aktuella i veckans Champions League-spel, men det finns svensk intresse ändå därför att svenske domaren Stefan Bernström åker till Polen för att döma herrarnas grupp A i Champions League med start tisdag. Till sist kan vi konstatera att de båda svenska seniorlandslagen kommer att få vänta ytterligare på sin chans att kvala till EM. För nu har Europeiska volleybollförbundet CV bestämt att kvalspelet som skulle ha hållits i januari kommer att skjutas till ett senare tillfälle under våren. Orsaken är förstås pandemin och reserestriktioner mellan olika länder. Herrlandslaget har Kroatien och Holland i sin grupp medan damerna möter Georgien, Ukraina och Portugal. Och med det så har vi gjort det vi skulle göra den här veckan. Ta nu väl hand om er och på återseende.